Peter Oila, lagkapten för Paralympics-landslaget i Sverige. Det är ungefär en månad kvar nu till kvalet till Paralympics i Östersund. Hur är känslan, hade du sagt? Känslan är, den är jättebra i den. Vi är bra i laget och allting så här. Vi har kört tre läger har vi gjort. Och det har sett väldigt bra ut har det gjort. Det är så här att vissa dagar så funkar det mindre bra, kan vi säga. Och då får vi alltså en utskällning och så skärper vi till oss och så dagen efter så spelar vi hur bra som helst igen då. Så att det är det vi går in för. Det är bättre vi får en utskällning först och sen så går vi ut och spelar så kommer det lösa sig. Ja, exakt. Ja. Ny förbundskapten där. Ja. Vad säger du om Erik? Jag tycker det har funkat jättebra med Erik. Han är ju då helt ny i detta här, kommer från vanlig ståhockey. Det är likadant med Timo då. Timo har ju varit med nu i ett år. Men de funkar jättebra, kompenserar varandra jättebra. Timo har mer att säga till dem på isen då. Så att det ser jättelovande ut i det. Fem lag är med Östersund, tre går vidare. Vad är nyckeln skulle du säga för att ni ska gå vidare till Pyeongchang? Ja, jag personligen jag känner ju att vi kommer absolut ta en plats till Pyeongchang. Det tvivlar jag inte på. Nu sticker jag ut hakan genom att jag säger det där. Lagkamraterna tycker aldrig om att man gör det där, men så känns det med de lagen. Vi är favoriter i den här gruppen och det betyder heller ingenting, utan favoriter kan ju åka falla ut hur som helst. Men det känns jättebra och så med det laget vi har nu så känns det, alltså vi funkar jättebra. Hur viktigt är det att kvalet är Östersund skulle du sagt? Ja, det att vi har fått det till Östersund, det betyder ju också jättemycket att vi slipper ju inte det här med långa resor och allting sånt där, utan Östersund är en favoritarena för oss. Vi har spelat i både EM och VM där och det har funkat bra. Det är bra publik, trevliga människor och allting, bra boende runt omkring, så att för våran del så är det väldigt bra. Sverige har ju varit med i Paralympics sen det kom in i spelen 1994, Lillehammer. Ja. Kommer vi att vara med även 2018? Ja, vi kommer vara med där. Jag har stuckit ut hakan förut och jag är helt säker på att vi kommer träffas i Pyeongchang 2018.